3526, Lasse Kahunen, vi har A. R4 adderar med x plus 1 är lika med 9. Oj, okej, vi gör om. Plus x plus 1 i parentes är lika med 9. Nej, det är bättre, va? Okej. Det är positivt före, så vi kan bara få bort parentesen. Direkt. Där har vi x adderar med 5 är lika med 9. Där. Om vi slutar i båda led med 5 så får vi x är lika med 4. Ni kan testa om ni fick det. 4 plus 1 är 5, så 4 plus 5 är 9. Ja, det gick bra. Okej, B. 11 slutar här med 3 minus 2x i parentes är lika med 10. Det är negativ före, så har vi 11. Vi multiplicerar in, så vi har negativ 3. Sen vi har negativ och negativ blir det positiv 2x är lika med 10. Det blir här 8. Addera med 2x är lika med 10. Om vi subtraherar båda led med 8. Det här är 0. Så har vi 2x är lika med 2. Dividerar vi båda led med 2. Så har vi x är lika med 1. Det är C. C är 8x. Subtraherar med 3x plus 10. I parentes är lika med 15. Så har vi 8x där. Och vi har negativ där. Vi måste multiplicera in negativ. Så har vi negativ 3x. Och sen negativ 10. Så negativ och positiv är negativ. Och negativ och positiv är också negativ. Är lika med 15. Vi har 5x. Den här är 5x. Så 3 med 10 är lika med 15. Och vi adderar båda led med 10. Den här blir 0. Så har vi 5x är lika med 15. Dividerar vi båda led med 5. Så har vi x är lika med. Nej, 25 blir det. 25 blir det, så blir det x är lika med 5. Vi kan testa om det är sant.